Amadeus Sögaards känga till Carola Häggkvist vid Vilket liv, efter märkliga beteendet bakom kulisserna, du borde kanske. Gårdagskvällen bjöd på både skratt och tårar när Carola Häggkvist hyllades i tv-programmet Vilket liv. I programmet så avslöjade sonen Amadeus något om sin mamma som hon nog helst hållit för sig själv. Vilket liv är succéprogrammet där kända och folkkära profiler blir överraskade på Oscarsteatern under ledning av den fantastiska programledaren René Nyberg. Kändisen som överraskas får sedan en hel kväll tillägnad till sig där denna uppvaktas av vänner, familj och kollegor. Kort sagt så är det ett riktigt värmande och härligt program. När Carola var hedersgäst i gårdagens program så fick hon en enormt fin uppvaktning av många som varit en del av Carolas liv på ett eller annat vis. Det blev både skratt, glädje och en och annan tår under kvällens gång. Barnens ord om Carola. Carolas barn, Amadeus Sögaard, 24 och Zoe Häggkvist, 14, gästade också Oscarsteatern för att ge sina egna värmande ord om sin mamma. På Renés fråga om hur de skulle beskriva Carola som mamma svarar Amadeus. Otroligt spontan, ofiltrerad, så som man tänker att hon är. Det är det som är roligt också. Man är på tårna runt henne. Man utmanas, vilket jag tycker är kul, säger Amadeus Sögaard i programmet. Knivarna i bagaget. Zoe Häggkvist passade även på att dela med sig av en dråplig händelse som de var med om tillsammans med Carola. Det var när de skulle flyga till Sydafrika, och Carola hade packat ner massa knivar i handbagaget. Det blev en rätt pinsam men minnesvärd situation för barnen. Vi skulle dra till Sydafrika och så hör vi det där pipet. Då går du tillbaka och kollar vad det kan vara. Så öppnar hon väskan, så ligger det knivar, säger Zoe Häggkvist. Sonen om Carolas beteende. Amadeus delar också med sig av ett exempel ur vardagen som beskriver hur Carola är som person, om hon någonsin lägger sig i soffan framför tvn och bara tar det lugnt. Det är ju väldigt sällan, men när hon väl gör det så sitter hon så här, spolar 15 minuter, kollar, vad händer här, spolar 15 minuter till. Okej, nu har det där hänt, men hur hände det där? Ja, du borde kanske ha kollat de tidigare 20 minuterna. Sen kommer hon fram till slutet och säger, och vad fint det var, säger Amadeus Sögaard. På Instagram har Carola delat klippet från Amadeus historia om hur hon kollar på tv. I inlägget skriver hon. Mina barn lägger märke till allt. Någon mer här som gör som jag. Höjden av effektivitet tänker jag att snabbspolning är, ibland. Eller kanske inte, om man ändå måste spola tillbaks för att man missat vissa viktiga passager som är avgörande för historiens innehåll. Hon lägger till en kärleksfull hälsning till barnen och alla andra som var med under kvällen. Tack mina älskade barn som tog mod till sig och medverkande i programmet till min överraskning. Älskade att se er båda i soffan så, jordade och glada. Hjärte hjärte tack till alla underbara medmänniskor som var med på denna stora kväll för mig. Reaktionerna på sociala medier. I Carolas kommentarsfält på Instagram har flera personer uttryckt sina känslor för stjärnan. Och det är fina ord som folk delar med sig av. Otroligt fint program, du är en otrolig människa, berömd och stor artist, men ändå precis så vanlig som vi, det är det som gör dig så stor. Du är en stor förebild för mig och många andra. God bless you båda händerna i luften, skriver en person.
Programmet var en fröjd att se. Varmt, roligt och fint, skriver en annan. Fantastiskt program, så kul och berörande att se rött hjärta, tycker en tredje.